Här ska jag bestämma vinkeln v i hela grader när sinus för vinkeln är lika med 0,4. Och det jag gör då är att jag tar den inversa sinusfunktionen på både höger och vänster sida. Så då får jag v är lika med sin invers 0,4 och det slår jag på min räknare. Och för att få sin invers så slår jag den här knappen. Sin, men jag trycker shift först för att få det här gula här ovanför. Så shift sin, så får jag sin invers och så sen 0,4. Och då får jag 23,5781. Och eftersom att jag ska svara i hela grader så svarar jag 24 grader. Så vinkeln D är lika med 24 grader.